Tja, så nu har jag tänkt göra ALS Ice Bucket Challenge. Sluta skrik. Okej, så nu har jag tänkt göra ALS Ice Bucket Challenge. Det går ut med att man ska hälla en hink med iskallt vatten över sig. Och varför gör man detta då? Jo, det är så här att det finns en sjukdom som heter ALS. ALS är en sjukdom som gör att man inte riktigt kan kontrollera sina muskler och sånt där. Och när man häller iskallt vatten på sig så ska det stimulera känslan. Så nu kör vi. Åh, okej, en isbit utanför. Nej. Yeah. Okej. Ska vi köra? Kör bara. Ska vi köra? Okej. Klara. Färdiga. Gå. Wow! Jag får applåder. Oh shit, vad kallt. Okej, så det var kallt. Så jag har blivit taggad att göra det här av Beas Liv och Ida Hammarbäck. Och jag ska tydligen också tagga någon i det här. Det här som jag taggar kommer nog bli väldigt sur, men okej. Jag taggar Rumi, jag taggar Harry Styles och jag taggar även Dennis Vidahammar. Så nu ska jag gå och skänka lite pengar till någonting bra och äta chips. Och jag taggar även alla er att göra detta och skänka pengar. Glöm inte att skänka pengarna, det är många som glömmer det, men skänk pengar snälla någon. Det finns lite länkar här i beskrivningen och där kan ni se hur ni kan skänka pengar och lite sånt. Så go ahead and do that. Så nu ska jag gå in och äta chips och så vi ses. Det är bra. Jajamän. Like this. We did it like that and now we do it like this. Like this. We did it like that and now we do it like this.